God morgon, eller god kväll till er underbara. Idag sitter jag ju här med ingen mindre än Mirabelle! Yeah! Nej, men jag har jagat dig. Ja, det var på tiden. Jag har jagat tjejen. Alltså, jag trodde att Mirabelle började bli rädd för mig för att jag har jagat henne så länge. Alltså, men det var ju verkligen ingenting med alltså, dig. Det var ju jag. Men att jag var, jo! Nej, alltså att jag har fruktat det här så länge, säger man än så. Ja. Ja, när man har varit rädd för något. Att vara men hur med. Känns det nu då? Just i detta nu. Alltså jag tror min puls är på 200. Alltså jag skämtar inte. Men om du svimmar, då är jag beredd att fånga. Hoppas du kan CPR då. Ja. Jag har lärt mig det här. 30 stycken, dun. Två inhale, dun. Exakt. Don't quote me, jag vet inte exakt. Ja. Nej men Mirabelle, välkommen hit. Tack så jättemycket. Till senare. Tack. Alltså det här känns ju så bra. Ja. Jag är taggad. Men som obligatoriskt segment i podden. Så ska vi börja med det som kanske podden handlar om. Det är ju så hemskt. Alltså det är så hemskt. Alltså det är så du. Alltså kommer du ihåg när vi var på, jag vet inte vilket event det var på, Adams kanske. Nej, vad har jag gjort? Men då kom du fram till mig och bara, säg inte det här till någon men jag ska göra en podd. Jag bara, vadå? Och så bara, tre shots senare, jag måste dricka typ så här. Jag bara, det är så du så det finns inte. Herregud, jag var säkert full när jag sa det. Ja. Det var ju dock ett roligt event om något. Jo, tack. Jättebra. Alltså, vad hände ens där? Nej, men ingen vet. Men jag vet bara att när jag hör den låten så blir jag asglad. Oh. Och jag har ju varit såhär, jag ska försöka att inte sjunga den, men det är ett problem. Och i alla fall, en till sak. Om jag pratar engelska, då är det straff. Så om du märker att jag börjar prata engelska, då är det ju straffshot direkt. Okej. För det är ju någonting som jag börjar träna på nu. Att inte prata engelska. Nej men alltså så fort jag får en sipp alkohol i mig så är det ju English International Queen som kommer fram. Det är otroligt. Okej. Okay, ja. Men det är ju jättehemskt. Och det får inte jag hända. Jag tycker inte det. Alltså om man är bra på engelska då tycker jag att man kan fylla snacka engelska. Men det låter ju inte bra. Fast det gör det. Alltså hade jag, nej det hade jag aldrig gått. Jag säger swear to God. Hon bara nej, kanske inte. Inte idag, Moa. Nej, men i alla fall, vi kör igång. Mm. Så vi syns i dimman. You wanna get married? Okay, cool. Let's do that. Ja, Moa. Alla som är med drömmer. Det var inte en liten shot igång. Ska vi ta båda dem? Ja, du får så här till er som kollar. Vi har sourfisk, pinken. Gillar du den här? Jag vet inte. Du har inte smakat den? Men ja, antagligen. Men du har ju typ fått gå på systemet i 2 dagar. Ja. När var din födelsedag? I måndags. Ja, 9:e. Alltså, har du varit på systemet? Ja. Och vad köpte du? Moët. Så glad du gjorde. Snälla. Nej men för grejen var att jag var i Spanien. Jag landade ju natten mellan 8:e till 9:e. Ja just det. Och då i Spanien så tänkte jag att om jag köper en Dompa. Alltså en Domperion. Mm. För att jag tänkte att de har bra utbud. Ja. Men det hade de ju inte. Nej, de hade inte. Nej. Så att jag bara, jag får väl gå till systemet i Sverige. Men jag vet ju att där finns ju bara liksom originalet. Mm. Och jag vill ju ha de här coolare, liksom rosa och blå och gröna. Just det. Men nej, det fanns ju inte. Så jag fick nöja mig med Moët. Åh, herregud, vilka problem. Ja, eller hur? Åh, snälla. Nej, men i alla fall, det skulle komma till vi i alla fall bara 5 shotsglas idag. Jag vet inte vart det är 6:e har tagit vägen. 6:e? Jag lär mig. Jag brukar säga 6:e. Jag är så stolt. Men okej, så du får ta 2. Okej, okay, de 2 då. Ja, och det här är ju, jag kanske inte ska spoila det här, men nu får jag göra det ändå för er som tittar. Det här är mina, jag tror att om jag tar de här 3 har jag tagit 8 stycken. Okej, då är det som ett dyngrak snart alltså. Nej, men det är ju bara 15%. Ja, det är ju sant. Det här klarar jag. Skål. Skål. Har du någon bra ramsa? Nej. Nej, du har inte det. Nej, okay. Du lär ju ha något. Nej, men jag har ju bara den här som jag har med Alexandra. If you can't come in here, come on here. Jag har aldrig hört. Ah, så bra var den. Så, skål. Syns det man. Gillar du lakrits? Nej. Oj då, jag kanske skulle ha frågat det. Gillar du den? Alltså den smakar den här hallonlakrits godisen. God. Fast den var ganska god. Visst. Ja. Det skulle vara lite mer lakrits tycker jag. Nej. Okej. Okay. Tycker jag inte. Mm. Okej, okay, vi får bara fortsätta här då. Du har ju en till. Men får jag ta den här så tar vi den sista ihop. Ja. Ångest. Alltså jag hatar att shotta. Det är helt sjukt. Jag hatar alkohol. Det är helt sjukt. Men fan, du har ju kvar. Men jag kan inte ta det sista. Jag har panik. Det är nog fel med mig. Jo. Nej men det är som att det är men så mycket. Men det där är ju typ 1 centiliter. Nej men nu! 1 centiliter. Du, kvinna.
Jag tänker, vet du vad en jag tänker på? Det är alla saliv som ligger men här. Men ew! Ja, jag kan inte ta det sista. Ew. Jag tar aldrig allt. Det är samma när jag dricker sånt här, jag dricker aldrig upp det sista. Never. Okej då, skål. Skål. För livet. Japp, 2023. Grejen är gåsud. Alltså sour, en, två. Det är så här, ja helt okej. Men om man skulle dricka en hel sån här flaska, det går inte. Alltså du spyr upp det direkt. Uff, fan verkligen. Spyr upp det direkt. En gång när jag drickte en sån, den här sours, alltså som är som en rund klump. Va? Du vet den som är, whoop, och sen stor där nere. Ja. Ja, den med zäta. Mm. Den finns ju i passion. Oh, fy fan. Har du smakat den? Nej, som jag tror inte det. Alltså, don't do it. It's not worth it. Alltså, verkligen inte. Oj, nu pratar jag engelska. Det är sånt jag tog precis med shots. Hej då. Tre shots senare. Jag tog mina tre shots. Jag är nöjd. Det blev sour fisk. Vad sa vi nu då? Pink and black shot. Mm. Och Mirabelle hängde på. Japp. Yep. Jag hörde ju att du inte dricker så mycket längre. Nej, det gör jag fan inte. Hur känns det? Är du villig att övertala mig? Det känns faktiskt skönt. Mm. Alltså, grejen är att förut, jag tog studenten förra året, blir det nu. Applåd för dig. Mm. Tack, tack. Hade du alla betyg? Nej, men jag fick en examen. Aha, man får ju kugga typ så här 250 poäng eller vad det är. Då är det lugnt. Japp. Men ja, och sen där någon gång vid studenten så märkte jag att jag har jävligt hög vilopuls. Mitt hjärta. Okej. Okay. Man ska ligga på typ 60-90. Och jag låg på 115-130. Men hur märkte du det då? Men för min mamma har så här pulsmätare. Aha. Och då tog jag den bara på skoj. Och bara shit, det är jättehögt. Så då mätte vi en vecka. Okej. Okay. Märkte att det var ingen skillnad. Ja. Och sen nu har jag medicin för det. För att min vilopuls ska sänkas. Och det är så här, läkarna vet typ inte vad det är. Men de tror att dels alkohol är en anledning. Och också att jag hade corona. Och att jag fått så här post-covid. Men vänta. Men vad påverkar, eller man kan inte dö av. Eller? Nej, alltså det är inte farligt i sig. Nej. För det enda jag har, alla mina blodvärden och allt sånt är liksom bra. Ja. Det är bara att min vilopuls är för hög. Och då tar jag betablockerare, okay, som det heter. Och då sänker det pulsen. Men egentligen är det typ inget farligt om det är under kort period. Men hade jag gått med det hela mitt liv så hade det påverkat mitt hjärta. Och ja, jag hade dött tidigare. Typ. Okej, okay, men så nu är det lugnt? Ja. Men du kan dricka? Ja, men inte i samband med medicinen. Tar du medicin nu? Nej, jag tog inte den idag. Herregud, panik, livrädd. Jag bara, herregud. Ja, okay. Nej. Men vad bra. Mm. Men du, för du tog studenten förra året. Ja. Hur var det då? Var det bra? Ja, jag kommer dock alltså knappt ihåg någonting från liksom när alla kom till mig på studentmottagningen. Jag var ju pissfull. Det där är en blur. Ja, alltså jag var så full och hela min släkt var där och de har liksom aldrig sett mig fulla, eller full. Och jag bara sprang runt där och ja, jag vet inte vad jag Men vad gick du för linje? Naturbruk, inriktning, djurvård. Naturbruk, inriktning, djurvård? Ja. Alltså husdjur? Ja, men alltså typ. Alltså man blir... Typ hästar och sånt? Ja, exakt. Men vad då väljer man såhär, ja men jag ska ha det här djuret typ? Nej, alltså det fanns ju typ inriktningar. Typ såhär, jag hade en inriktning som var träning av hund. Mm. Och då fick jag ta med mina hundar till skolan. Va? Ja, alltså det är en väldigt speciell linje. Det här är sjukast jag har hört. Jag har aldrig hört om det här innan. Nej, nej. Men den finns ju typ inte. Den alltså, finns bara alltså där på din skola? Ja, men typ. Det, wow. Jag tror det är två skolor i Stockholm. Som har den inriktningen, ja. Och då hade du en lektion i veckan när du kom med dina hundar. Bara, nu ska vi köra agility typ. Ja. Men det var roligt. Ja, alltså jag tog den linjen för att jag var skoltrött. Jag orkade inte. Ja. Alltså hade jag gått ekonomi och juridik hade jag kuggat. Så det bara sjöng om det. Just det. Ja. Men då hade du ju vanliga ämnen på vissa saker. Och så, typ som estetar har. Ja, typ. Som jag. Va? Kära till mig. Gick du estet? Men ja, vad trodde du att jag gick? Skämtar du med mig? Jag gick ju teater. Jag är ju utbildad skådis för fan. Va? Va? Visste inte du om det här? Nej, jag hade ingen aning. Jag bara tycker att jag lyser estet. Estet? Ja. Jag är ju konstig. Ja, men sluta. Nej, men alltså. Men nu... alltså, alla som går i estet säger du konstiga.
Jag var den konstigaste. Men jag säger bara så här, nu när du berättade om din linje så vet jag inte vad som är. Nej, tack. Jag vet. Alltså... Men hade du en bra klass? Nej. Nej, du hade inte det? Nej. Nej. Alltså det var väldigt grupperat. Fattar. Mm, jag hade mina tre tjejkompisar, det var typ det. Ja. Men det blir väl lätt så på gymnasiet. Alltså vadå? Man är kids liksom. Man vet inte bättre. Nej. Och sen har jag ju hört att en fågel har viskat i mitt öra. Att det var en viss student mösspåtagning. Ja. Och att det var då du träffade Mr. DJ. Har du berättat om det här? Nej, jag tror inte det. Nej, nej. Det har jag inte. Men... Jag vill bara sagt det kort, typ. Och då bara... Men för han gick inte på samma skola. Nej. Alltså, grejen var att alla 03-er har ju... Eller man har ju mösspåtagning tillsammans, typ. Och han gick i en skola som mina före detta högstadieklasskompisar gick i. Okej. Okay. Och två av mina bra vänner gick i samma klass som honom. Mm. Och då typ så här, träffades vi på Vingårda, tror jag heter. Okej. Okay. Och men han visste vem du var? Ja. Och du visste vem han var? Nej. Nej. Nej, men visste han vem du var, alltså som vi säger, jag har kollat på dina YouTube-videos, eller visste han så vem du var för att han kände dina bästa vänner? Ja, men typ både och, tror jag. Jag tror inte han tittade på mina YouTube-videos och så, det tror jag inte. Men jag vet typ att han visste vem jag var, liksom. För att vi bor ju liksom i samma kommun. Just det. Mm. Så att, man hade väl lite koll. Man hade lite koll. Mm. Och då för, alltså kärlek vid första ögonkastet, eller... Var det så? Ja, men typ, fast alltså, nej, alltså, ja, du vet, jag var ju dyngrak här. Ja, men vadå? Man kan ju ha kärlek för första ögonkastet ändå. Ja, men det tycker jag, men det är lite kul, för dagen efter, jag åkte ju, alltså, han kör ju cross. Åh, älskar. Ja, så att jag tvingar honom vara kvar liksom i stan till typ så här 5. Vänta, har du provat? Va? Har du provat cross? Köra cross? Nej, inte de här stora. Okay. Alltså, det går inte. Det är, nej, jag dör då. Ja. Men så dagen efter så vaknade jag upp där och bara, jag fattar typ inte ens vart jag är. Jag bara, vart i helvete är jag? Uh-huh. Och så bara, kolla min telefon, 1%. Han är inte där. För att han skulle upp och köra cross klockan 7. Panik. Mm, så jag bara, helvete, vad gör jag nu? Uh-huh. Jag letar efter laddare i hela hans rum, hela nedervåningen, för han liksom källan finns inte. Och jag bara, går jag ut härifrån så vet jag inte vart jag ska. Jag hade liksom min studentmässa på mig och allting. Så jag bara, jag stannar bara här till 5. Och då kom han in och bara, oj, är du kvar? Alltså 5 på eftermiddagen? Ja. Du var där alltså från typ 10 på morgonen, eller hela natten också? Ja. Ja. Mm. Och han bara, oj, är du kvar? Jag bara, mm. Så att, ja, nu i efterhand är det kul, vi skrattar åt det. Men då, alltså, jag hade skämt så mycket att bara på en borta match till liksom 5 på eftermiddagen när han är och tränar. Men när han kom tillbaka, vad sa han då? Eller vad sa du? Men han bara... Oj, är du kvar? Typ. Och jag bara, ja, min telefon är död. Jag kommer inte härifrån. Oh my god. Han bara, jag kan skjutsa dig. Jag bara, mm. Oh my god. Mm. Men okej, men ni skrattade åt det idag? Ja. Och då har ni, det var ju då ni började liksom träffas efter det? Ja. Och sen bara blev det jättebra. Och han är den bästa du har varit med? Det är han. Ja. På alla sätt. Bra. Han verkar, jag har liksom... träffat honom en snabbis. Mm. Alltså vi sa liksom hej till varandra och sen jag bara, okej, hejdå. Och jag var inte heller nykter så jag kunde inte riktigt läsa av. Men det känns också som att han var så oplacerad när vi träffades. Mm. Alltså han var så här, han ville säkert vara där. Men det var inte hans... Nej precis, han var ju väldigt ovan. Eller det är han ju fortfarande. Så han var väl lite så här... Han var lite blyg. Ja exakt. Men tycker han att jag är konstig? Nej. Han tycker du är asskön. Bra. Ja men det är ju bra. Ja. Bra. Att han tycker jag är lite så här, Nej, gud nej. Men jag tycker inte, jag sa inget konstigt vad jag vet. Nej, jag det tror jag inte. Men han verkar toppen. Ja, men det är han. Och nu har ni flyttat in ihop. Mm. Hur känns det att bo hemifrån då? Alltså, nu har man egentligen liksom kommit på plats. Ja. Men i början var det skitjobbigt. Och alltså mina grannar är hemska. Eller inte mina grannar, men min, vad heter det? Boförening. Bostadsförening. Ja, bostadsförening. Ja. För att jag har ju köpt en bostad. Ja. Och de tjejen, är ju... tjejen vet. Ja, exakt. Ja. Men, ja, ursäkta mitt uttryck. Men de är horungar. Alltså jag hatar dem. Men vad har de gjort? Men alltså de är sån här, du vet, riktiga Karens. Oh. Ja, fast svenska variationen. Nej. Alltså det är... De släpper inte mig. Och de behandlar mig som om jag är typ 14 år och bor hemma liksom. Och att mina föräldrar inte vet vad jag håller på med typ. Men vänta, vadå? Vad har de skickat mejl, ringt?
Alltså, jag hade ju en inflyttningsfest. Som man har, ja. Som alla har. Exakt, ja. Det ingår ju. Så jag hade suttit, verkligen. Ja, jag hade satt upp en lapp och bara så här, ja, det kanske är lite ljud. Gulligt. Ja, ja. Man bara, var glad att jag ens gjorde det. Ja, skitbra. Ja, och då var det så här, istället för att störa grannarna så hade jag hyrt lokalen som ligger liksom under jorden. Okej. Okay. Så att det är lyhör, eller man hör ingenting upp. Fett bra dock, slippa städa hemma sen. Ja, exakt. Alltså så smart. Ja. Och klockan kanske var, ja men, 10 på kvällen. Ja. Och en av de här kärringarna kommer klampande in med min lapp i handen och bara skriker och bara, vart är Mirabelle? Och jag bara, jag orkar inte. Så jag bara, det är jag liksom. Hon bara, jag fattar att du har flyttat in, men du får ta bort det här nu. Och jag bara, vad säger du? Ta bort? Och, alltså allt. Alla människor, alkoholen. Ja, bara ta bort allt. Ja, och de delete. Bara, du har så mycket stor mängd alkohol här. Och jag bara, men jag är över, alltså jag är myndig. Jag får ha det. Ja. De bara, vi ringer polisen. Jag bara, ring polisen. Ja. Men det gjorde de inte. Utan de ringde störningsjouren. Störningsjouren? Ja, och då kom han där och skrattade typ och bara så här, du har inte gjort något fel. Ja. Jag kan inte göra någonting. Men det är som typ Securitas? Ja, men typ. Eller vadå? Ja, något sånt där, jag vet inte. Mm. Men han började garva och bara, jag har en dotter i min ålder, eller er ålder, och ni har inte gjort någonting fel, så jag åker härifrån. Och de stod utanför till typ 1. Alltså på natten. Oh, och bara stod utanför och hökade. Sen kommer de att plinga på mig. Eller vid mig typ så här. Klockan var kanske 8:30. Dagen efter. På morgonen. Och bara, du ska gå och städa. Och jag bara, jag har till 12 på mig städa. De bara, du kommer inte ens hinna. Vi måste hyra in städningsfirma. Och jag bara, jag kommer hinna. Kan ni gå härifrån liksom? Så vi hann ju städa och allt. Och sen har de bara hållit koll på vart jag är. Typ såhär, min mamma kom in i trapphuset. För en av dem bor i samma trappuppgång. Och hon bara, vem är du? Och vad är du här? Och min mamma bara, ja, min dotter bor på andra våningen. Jag ska hälsa på henne. Så bara, aha. Är det hon Miranda eller? Så de, alltså, de är ju jätteotrevliga. Åh, herre. Ja, de håller liksom koll på vart jag är, vart jag går, vart min bil står, allting. Fattar du hur tragiskt liv de har? Mm. Alltså, fattar du dåligt man mår när man gör sådär? Jo, tack. Alltså, det som, jag stalkar ju upp de här. För jag bara, vilka är de här? Ja. Och en av dem som bor i min trappuppgång har ju liksom 2 söner i min ålder. Aha. Och då känner jag bara, stackars dem. Alltså, hur orkar man med en sån liksom mamma? Men hur har hon så mycket tid att hon kan lägga på dig när hon har 2 söner? Jag vet inte. Åh, herregud. Alltså det är, ja, jag vet inte vad. Så att de där, nej usch. Det är väl det enda negativa med flytten och allt. Men förutom det så känns det bra? Ja, ja. Det gör det. Och allting sånt. Alltså, vet du, jag kommer ihåg när jag flyttade hemifrån första gången. Mm. Det var så skönt. Men tycker också du det? Hemskt. Ja. Jo, alltså jag har ju mina hundar kvar hemma. Och det är jobbigt. Just det. Att de är där. Det annars, alltså så här, jag åker dit så mycket jag kan och träffar dem. Vi bor ju 10 minuter ifrån varandra. Aha. Så det är inte liksom 2 timmar. Men ändå, det är lite... Nej, alltså jag kan omforma mig. Det var inte skönt. Mamma och pappa, ni som lyssnar på det här, dör för er. Men alltså när man flyttar hemifrån, det känns som att det är då ett nytt kapitel börjar. Vänta, lyssnar de på podden? Ja, ja. Du skämtar. Min mamma och pappa lyssnar på allt. Nej. Everything. Så du liksom sitter här och säger dina privata saker. Ja, ja. De skiter i. De lyssnar. De sitter där och bara... Men brukar de säga något? Bara, det här du berättade om det, vad är det? Va? Ja, det var ju en gång jag skulle åka iväg och åka slalom. Mm. Och då så var vi ett gäng och så var det en av killarna som hade haft med i en Tinder-video. Och mina föräldrar hade ingen aning om vem han var, utan det var verkligen han hade syns i en Tinder-video på YouTube. I en svarare 28, skitsnabbt. Mm. Och sen så sa jag bara, men jag ska bara springa in och hämta min bräda typ. Och då han bara, jag kan följa med. Jag bara, absolut. Kommer in där och bara, hej mamma och pappa. Och de bara ser honom och bara, nej men det känner vi ju igen. Va? Och jag bara, hej. Jag bara, nej. Bara, ja. Jag bara... Det enda där ni skulle kunna sett honom, det är i våran svara eller 28-video, mamma. Åh, fy fan, du vet, det där är min mardröm. Är det? Ja, alltså jag är så glad att mamma och pappa inte kollar på mina YouTube-videos. Men är du säker på att de inte gör det? Ja. Men jag tror att de hade sagt någonting annars. Alltså, ja, för att förut, liksom för typ 2 år sedan när jag gjorde mina så här Drunk It Red With Us, typ, då sa jag massa skit. Ja, du gjorde det. Och de hade 100% bara, alltså... Vad är det här? Vad gör du? Ja, ska du verkligen prata men om det där? Men hur, eller vadå, de bryr sig bara inte. Men jag tror typ att de är så vana. Alltså alltså vi 3 syrror, alla håller på med sociala medier och YouTube. Jag tror inte de hinner. Just det, nej.
Det blir för mycket bara. Ja, och de bara, men gör jag grejer liksom, vi supportar. De är inte så intresserade. Nej. Och men, det är så jävla skönt. Men är du nära din mamma? Ja. Och pratar mycket med henne? Ja. Ja, för jag tror att det är mitt lilla problem. Att så här, jag glömmer bort att berätta grejer för mamma. Okej. Okay. Och då är det så här, då kan hon kolla på mina videos och bara, men ja, det här har du recappa, sagt. Ja. Exakt. Och då blir det så här, men du vet när man flyttar till en annan stad speciellt. Då är det verkligen, man glömmer bort att ringa hela tiden. Det säger bara, just det, jag har glömt att berätta om det här och det här och det här. Men ja, du vet. Ja. Men gud, det är ändå skönt. Ja, som fan. Åh, herregud. Jag vet inte ens hur det livet är. Vadå? Alltså att mina föräldrar inte kollar. Jag tror till och med min mormor kollar. Men skämtar du med mig? Nej. Alltså de har koll. Ja, men alltså jag vet inte vad jag hade gjort. Jag hade bara, ni får inte titta. Jag går in och blockar era. Alltså konton. Ja. Aldrig. Jag gjorde ju det. Nej. När jag gick på så gymnasiet. Ja, ja. Mm. Då blev det liv, kan jag säga. Liv i hushållet på middagen. Men vadå, när du var med i Paradise Hotel, tittade de där också? Ja, det tror jag. Va? Det tror jag absolut att de gjorde. Åh, gud, jag vet inte vad jag hade gjort. Men jag vet inte. Men det är också så här, bara, alla andra kan ju se. Så varför ska inte mamma och pappa kunna se? Det är dock jävligt sant. Alltså det är så här, alla andra kan ju gå in och kolla. Då får ju de också kolla. Ja. Det känns, ja. Det är sant. You know. Även fast det är lite weird. Ja, fast det är typ inte det. Men fast så här, jo! Nej, alltså, det är inte konstigt att de tittar på vad du gör. Men så här, det blir konstigt med vad man säger. Exakt. Alltså att man är typ så öppet med sitt sexliv eller vad fan som helst. Och så sitter ens mamma och pappa och tittar liksom. Exakt. Det är ju det som är så här. Men det känns mer konstigt för dem. Ja, precis. Fast jag menar. För jag säger ju bara vad jag säger. Och sen så är det de som tar in det. Och då bara, varför tar ni in det där? Ja. Okej, okay, anyways. Men just det, sådär ja. Älskar. Och det känns bra med lägenheten. Du är stor lägenhet? Alltså det är en 1,5. Ja, lagom. Ja, 37,5 kvadrat. Jättebra. Så det är bra liksom första lägenhet. Skitbra. Så skönt ju. Sen har jag renoverat lite. Ja, renoverat och renoverat. Vi har lagt om golvet. Typ. Ja, här jobbar vi. Ja. Vad blev det för golv då? Svart. Som natten. Mm-hmm. Jättebra. Ja, jag tycker det är, jag vet inte, jag gillar det där svart golv. Men jag har också knallrosa väggar, så att jag vet inte vad jag ska ens säga om någonting ever. Men har du gjort det själv? Ja, jag har ju graffiti i hallen som jag har sprayat själv. Fast det är dock jävligt coolt. En natt 03:00. Ja. Med smileys här och som det bara rinner så. Men det är dock coolt. Men är det bostads... Eller vad fan heter det? Ja, köpt. Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Så det blev ju så. Ja, du vet, exakt. Tjejer flyttade ju till Stockholm. Men du har ju bott i Stockholm hela ditt liv. Och du är ju en OG stockholmare. Exakt. Och det är ju väldigt intressant. För jag tycker ju faktiskt att du är väldigt rolig. Va? Ja. Jag har ju lite svårt för stockholmare. Men hur? Eller vad? Men för att ni är så, alltså folk är så bitchiga. Men det förstår jag. Men du är jag ju tror inte. Dock, alltså så här, jag är inte uppväxt i Stockholm, alltså city. Ja. Alltså i Stockholm, eller så här, Danderyd, Täby, Lidingö. Utan jag är liksom från landet, om man kan säga så, i Stockholm. Ja. Så jag tror att det är mycket Jag dyker ju ändå på, vad var det, naturbruks? Ja, precis. Man bara, kul. Men du har inte hållit på med någon sport så? Med eller sport med djur? Ja, men jag nej. Nej, du har, sportat har du? Ja. Fotboll? Mycket? Roligt? Ja. Men du gör inte det längre? Nej, jag slutade förra året. Jag vet typ inte, det var typ att jag tappade glädjen i det. Ja. Men jag hållit på från när jag var 5 tills jag blev 19. Då var du bra? Ja, det får man väl bestämma själv. Då var själv. Du bra också? Shit. Men ja, sen så, jag älskar ju fortfarande sporten. Ja. Jag hade ju kunnat börja igen bara för skoj. Gud. Men jag vet inte. Så mycket tid man lägger ner också. Ja, det är det. Shit. Alltså det är så jag. Men nu ska vi prata om det också. För du fyllde i år i Måndags. Du, grattis. Tack så mycket. I efterskott. Grattis i förskott. Då var jag det första som sa det. Mm-hmm. Till nästa år. Hur känns det då? Det känns, alltså nu känns det bra. Jag vill bara stanna vid 20. Mm-hmm. Jag har ju alltså sån jävla åldersnoja nu. Och alla kommer bara, men jag tycker det är jobbigt. Men vad är det som är jobbigt då? Men att jag ska bli gammal. Alltså jag är dödsångest också. Och sen bli gammal. Alltså, jag, nej. Men det där känner jag. Men jag tänker bara, det behöver man inte bli. Nej men alltså. You know? Ja, man alltså, lever bara i nuet. Ja, jag känner, nu stannar vi här och det är bra. Men vill du inte bli 21 i alla fall så kan du dricka i USA? Jo, det kan jag gå med på, men inte mer. Inte mer? Nej. Och din kille är ju lika gammal. 03. Ja. Vad är du för stjärntecken? Jag är stenbock. Oh my god, stopp! Vet du vilka stjärntecken?
Ja, en del. Ja. Vad är du? Lejon. Lejon, oj, okej. Okay. Men det är så obvious att jag är lejon så att jag skriker om det. Okej, okay, love that for us. Du kör ju TikTok. Ja. Du kör YouTube. Vad mer kör du? Instagram? Alltså, ja, lite grann. Du kör ju allt egentligen. Ja, men vad det är typ mer Insta-stories. Vad gillar du? Vad är bäst? Vad är roligast? Jag vet inte, det är så jävla olika. Alltså YouTube, det är ju det jag tycker är roligast. Ja. För att... Ja, men man filmar sin vardag och man redigerar och allt sånt där. Och man, alltså man, nu kan jag kolla tillbaka, liksom 4 år sedan, vad gjorde jag då? Alltså jag kan ju tänka mig när jag är typ så här 50 och bara, här var jag 20, liksom visar mina barn. Det. Men TikTok är ju mer, alltså det går så fort där att lägga ut något. Ja. Det är inte lika mycket tid man måste lägga ner. Nej. Och sen Instagram, jag vet inte, det bara är där. Alltså Instagram är ju, jag har en sån hat mot Instagram. Du har det? Jag hatar Instagram. Varför? För att det är så tråkigt. Ja, men jo, det håller jag faktiskt med om. Det händer ju inget. Nej. Alltså såhär, var jag ska kolla på lite såhär fake bro på storyn. Ja, jag orkar inte. Jag slutade ju följa, jag vet inte hur många, jag följer 99 nu. Jättebra. För jag bara, jag orkar inte. Alltså jag slutar följa alla bara. Alltså jag klickar på dölj händelse och inlägg på alla. Jag ser inte ens, för jag får ju panik när det är stories, jag måste kolla. Så sitter jag där och bara, oh my god, jag måste. Exakt. Och så nu har jag bara döljt så många, jag bara, det här är så bra. Älskar. Ja. Men när började du med TikTok? Jag började när det var musical.ly. Det var det. Heter musical.ly. Alltså, alla så olika. Jag säger musical.ly. Jag säger musical.ly. Ja, men det säger jag med. Jo, men det började jag med. Och det var 2015. Men vänta, gjorde du såna när du Du, de finns kvar, kan jag säga. Ja, jag har tagit bort en liten del för att alltså, jag var så ful. Men det finns mycket kvar, det gör det. Oh my god, jag måste kolla sen. Och bara, man blir featured och jag vet inte vad. Oh my god, älskar. Ja. Det, men då, för när började du med YouTube? När du 13? 2017. 2017? Mm. Jag... Var du 13 2017? Ja, men jag började typ så här en vecka innan jag skulle fylla 14. Jaha. Mm. Och sen... vad gjorde du för videos då? Gud, jag har kommit ihåg typ challenger. Jag älskar challenges. Ja. Challenge, cinnamon challenge. Ja. Men jag höll på med videofarming innan. Oh my god, vad händer med videofarming? Jag vet inte. Alltså, kan de bring it back? Ja, det var snälla. Då. Alltså, där började jag kanske när jag var typ, jag vet inte hur gammal, 10. Men började du, för Amanda, din stora syster, hon har ju hållit på längre. Ja. Är det lika länge? Eller började ni samtidigt? Hon började 2016, tror jag. Men du började inte för att hon började? Nej, alltså grejen var att jag har alltid varit film- och fotointresserad. Ja. Så med Videofy.me, då hade jag ju typ 6400 följare. Och det var jättestort då. Alltså det var ju... Du var famous. Ja, så alltså det var så mycket. Ja. Och då redigerade jag själv och spelade in själv. Och då så men ville vänta, min... vad gjorde du då? På Videofy.me? Ja, det var ju typ så här... Hade handlat på H&M, så här i West typ. Och gjorde så här hauls på det. Älskar. Ja, men det där saknade jag. Allt var så jävla simpelt. Ja. Oh. Det var bara att lägga upp något och så fick man liksom visningar och alla bara älskade det. Ja. Men sen så ville min syster börja med YouTube. Amanda. Ja, exakt. Just det. Och eftersom jag kunde redigera och så här, kunde med, jag hade ju stativ och allt sen innan, så hjälpte jag henne. Mm. Så jag redigerade hennes videos i början och jag visade henne så här ska du göra. För att innan var hon så här, hon ville inte vara offentlig. Hon hade ju också videofarming, men det var ju privat. Mm. Så att hon ville börja med YouTube och då hjälpte jag henne och grejer. Mm. Men det är jättemånga som tror typ så här att jag har lärt mig allt från Amanda. Mm. Men så är det ju inte. Nej. Alltså det var jag som ledde henne in i YouTube. Och sen så tog hon över när hon själv hade lärt sig liksom. Ja, men då så. Man hjälper sig åt liksom. Ja. Fint ju. Mm. Det är ju nice. Och sen började, när Videofarming försvann började du med YouTube då? Eller? Ja, fast när Videofarming försvann, det var typ då jag blev stor på Musical.ly. Ja. Eller Musical.ly. Musical.ly. Ja, älskar. Och då jag sa det i någon video så här på Amandas kanal, bara jag kommer aldrig börja med YouTube typ. Nej. Men sen alltså bara look at me now, liksom. Ja, exakt. Sen jag bara, nej men jag tycker om det, jag testar. Och så gick det ju jävligt bra. Så jag bara, jag fortsätter. Naturligt bara. Ja. Så bra ju. Ja, men det är som att jag är född med skiten. Jag vet inte, det är bara jag vet att det är det här jag ska göra. Vill du göra det hela livet? Ja, om jag har möjlighet. Wow. Fattar du, 80 år. Nej, men älskar. På samma YouTube-kanal, samma TikTok-kanal, allting samma. Ja. Det hade varit sjukt dock. Ja. Men det är ju så sjukt. Att du också, som du sa innan, att, så här, att det blir bara roligare och roligare. Mm, det men det blir det. Det är väldigt bra tecken på att det är det här du ska göra. Ja. Att du hittar på nya grejer hela tiden. Ja, och jag kan bara tänka mig typ när jag får barn. Och bara, nu är jag gravid. Berätta till alla att jag är gravid och bara allt det där. Alltså, vill jag... du ha barn? Ja, gud, jag vill inte du ha barn. Nej.
Va? Hur många barn vill du ha? Skämtar du? Jag vill ha två. Två? Ja, stabilt. Ja, varför vill inte du ha? Eller nej, men jag, kanske... nej, men jag har bara inte, jag har inte träffat någon kille som jag trodde var tillräckligt bra pappa. Ja, jag förstår. Alltså jag var, nej, dock hade jag kunnat tänka mig att adoptera. Mm. Men, förstår du att jag hade varit en bra mamma? Gud ja, det är jag 100 på. Men det är ju mycket ansvar. Och ja. Du har ju hundar, jag har inte ens, alltså jag har ju inte en levande sak hemma. Nej. Med planter typ. Nej, man känner inte typ, man kan inte ens ta hand om sig själv. Nej. Liksom. Ja. Men du vill inte vara ung mamma? Alltså, jag har alltid sagt att så här, 24. Ja, det är stabilt. Ja, för att det var då min mamma fick min store syster. Ja. Men jag har ångrat mig lite. Jag kan sträcka mig till att få mitt första barn när jag är 28. Okej, okay. Ja men det är ju bra. Ja. Det är ju rimligt. Men då känns det ändå så här, man har haft typ, man har gjort allt när man är 28. Du har gjort allt? Ja. Är det någonting du vill göra nu då som du inte har gjort? Gud, jag, alltså jag... Det är bara så här äventyrliga saker bara. Typ backpacka. Ja, nej fan, det hade jag aldrig klarat. Men hoppa fallskärm. Va? Ja. Vill du hoppa fallskärm? Ja. Varför då? För det är coolt. Men alltså, okej. Okay. Älskar. Ja. Men jag skulle inte göra det själv, tror jag. Men va? Men... Fattar du alltså vilken känsla? Euforisk känsla och bara hoppa upp från ett plan och så bara. Men jag får ju typ inte adrenalin och sånt där. Men det är så konstigt. Ja, men det är, jag är ju lite så, du vet. Men jag kan tänka mig typ, i och för sig, om man sitter och kör en bil så går det fort. Ja. Man blir lite, ja, så. Ja, ja. Jag tänker att det är lite samma. Mm. Men du vill ju inte, då hoppar man ju med någon som kan. Ja. Obviously. Ja, jo. Ja. Så blir det. Jättebra. Oj. Men jag kan verkligen se det dock. Du känns lite så. Lite äventyrlig. Jo, men det skulle jag, ja, jag någonting inte... mer då som du vill göra? Men alltså jag är inte så rädd om mig, det är nog det. Men du är inte det? Nej, men det är väl typ också bungee jump och luftballong typ. Okej, okay, men det kan jag köpa. Mm, och okay. Sen... Oj, förlåt, nu avbryter jag dig. Ja, men sen vet jag inte. Du vet inte? Nej. Det är ju nytt år. Du kommer ju vara det första avsnittet på det nya året. Woohoo! Bara så att du vet. Ah, heja. Nyårslöften. Alltså, jag har inga... konkreta så, att så här, det här vill jag, men något jag börjar överväga, jag håller på med YouTube sedan 2017, det är ändå ett par år, och jag märkte nu när jag skulle ta lånelöfte att det gick ju inte. Nej. För att jag är inte anställd och jag har liksom ingen fast inkomst. Nej. Men om jag skulle starta ett bolag, då hade jag haft det, och då hade jag kunnat fått det här jävla lånelöftet som jag kämpade för så in helvetes länge, hur lätt som helst. Så att ja, kanske fundera på AB. Ja. Jättebra. Mm. Dock så jävla läskigt, men ja. Jag vet. Jag är väldigt mycket så här att jag vill göra allting själv. Jag har haft jättemånga som har så här, vill ha hjälp med redigering, hjälp med det här. Men jag bara, nej, jag ska göra allt själv. Och så har jag alltid varit. Och sen nu om jag ska starta bolag, då kommer inte jag kunna göra allt själv. För jag fattar ju ingenting. Nej, men varför vill du göra allting själv? Är det för kontroll? Jag vet inte. Det är bara för så här... Då känner jag mig duktig. Att så här, jag gör allt själv. Jag kan det här liksom. Det bästa jag vet är att ge det till någon annan. Va? Det bästa jag vet. Älskar. Bara, du kan göra det här. Jag kan inte. Du kan göra det mycket bättre. Det är det enda jag tänker. Ja, jo, men det är dock sant. Men så här, att ha den här stoltheten i sig själv. Att så här, jag gör allt själv. Det här är mitt. I did that. Ja, precis. I freaking did that. Exakt. Fattar. Okej, okay, så det är ett nyårslöfte. Ja, men sen vet jag typ inte. Nej. Jag har väl alltså det här vanliga... Bara ta hand om mig själv och där. Men ingen bryr sig om det. Jag ska börja må bra igen. Exakt, alltså nej, ingen någonsin bryr sig om det. Men jag har inga nyårslöften så att jag kan liksom relatera. Ja, men varför har man det? Jag vet inte. Det är bara onödigt. Verkligen. Om man inte vet att man kommer klara av det, då är det bara onödigt. Men man sätter också alldeles för hög press på sig själv. Ja. Man säger såhär, jag ska göra det här. Och sen så bara när det kommer, går det typ 2 månader och man bara, vänta, vad var mina nyårslöften nu igen? Sen går det ett helt år och man bara, jag glömde bort allt. Men hur var nyår? Det var bra. Jag var i Marbella. Du var ju i Marbella. Yes, sir. Jag har inte hunnit se bloggen. Nej, du. Den var kaos. Var det drunk? Om det var. Det var det? Ja. Alltså grejen är så här att de här killarna, crosskillarna, de är så hetsiga när de dricker alkohol. Att det finns ingen stopp. Nej, det är så. Mm. Mm. Så att alla de, alltså när klockan var typ 11:55, då gick alla runt och kravlade på benen typ. Och bara... Men hur, vilka var du åkte med? Du åkte med din kille och hans crossgäng? Ja, och hans familj. Och hans familj var där? Det var jättemånga där. När ni drack? Ja.
Aha. Alltså det var ju hans pappa, han beställde in en shotbricka och bara kom med såhär 25 tequila typ. Och så bara här, ta. Så att det var ju också en liten anledning till att folk snea. Oj, wow. Ja. Alltså mina föräldrar är nykterister. Ja men det är mina med. Ja. Intressant, eller älskar. Ja, de är ju inte bokstavligt nykterister. Nej. Men jag har aldrig sett dem fulla. Nej. Och de dricker aldrig, de tar typ, eller pappa tar typ en öl per dag liksom. Per dag? Han är väl inte nykterist. Stay consistent guys, det är det man måste göra. Men okej, så ni var där med hans familj och gänget. Ja. Och vad gjorde ni då, fyrverkerier? Alltså, jag frågade... Jag bara, vad gör man ens på nyår? Jag bara, fyrverkerier? Ja, ja, men det var ju det jag letade efter. Jag frågade dem som jobbade på olika ställen och bara, vart är fyrverkerierna ikväll? De bara, jag vet inte. Och jag bara, men hur kan du inte veta? För jag frågade innan, så här, bara, bor ni här? De bara, ja. Så frågade jag, de bara, jag vet inte. Jag bara, nähä. Vänta, pratade du engelska då eller pratade du spanska? Jag pratade engelska. Ja, Och det var det jag hatade, det är det värsta jag vet. Ja, det är det? Ja, alltså prata engelska, det går inte. Nej, det gör inte det. Nej. Men så då, jag bara, vi går ner till stranden. För att så här, jag tänkte väl att där finns det fyrverkerier. Och det var det också. Så det var ju kul. Vid 00 då small det till som fan. Och sen så drog vi någon klubb och jag vet inte vad. Gick det bra? Ja. Det var roligt liksom. Älskar. Japp. Så bra. Vad gjorde du på nyår? Gud, jag bara, jag kom inte ens ihåg. Jag var i Göteborg. Va? Nej men snälla, det här kan ha varit mitt bästa nyår ever. Skojar du? Alltså, vill du höra storyn? Jag är i Göteborg med några kompisar. En gammal youtuber som du kanske känner. Va? Vem? Jag tror att du vet vem det här är tyvärr. Tyvärr. Om han lyssnar på det här, jag menade inte det. Hon menade. Den här människan. Får jag se? Ja. Ja, det vet jag. Jag var med han och hans crew. Men är han från Göteborg? Ja, han bor i Göteborg. Okej. Okay. Ja. Så att jag hade ju åkt liksom tåg från Umeå 13 timmar. Åh, du skämtar. Till Göteborg. Den 27 kanske. Åkte du själv? Ja. Åkte själv dit. Vi filmade en YouTube-video. Och så skulle vi vara live på vår kompis Twitch-kanal. Så vi gjorde några, egentligen skulle vi ha gjort en 24 timmars live, men vi bara nej, men det orkar vi inte. Så då gjorde vi tre små istället. Jätteroligt, älskar Twitch, shout out till dem. Och sen skulle vi fira nyår. Och det kommer dit ett grabbgäng. Och som du säger, de har ingen stopp. Nej, de har ingen vad stopp. Är det med dem? Jag fattar inte. Det är helt otroligt. Jag har inte heller någon stopp. Nej. Och jag brukar alltid säga till folk bara, om jag träffar någon alltså, ny, då brukar jag bara, alltså, bara så att du vet, om jag hetsar dig, typ nyp mig i armen, så jag vet. För jag kan bli galen. Ja. Okay. Jo men det är det faktiskt. Och alltså, jag skulle aldrig vilja göra någon obekväm. Nej. Så att då är jag så här, verkligen bara säg till så att jag fattar. Så. Och jag skulle aldrig liksom göra någon obekväm ever. Men you know, sometimes. Så jag bara så här, ta det lugnt. Ta det jättelugnt. Så jag dricker liksom lagom hela kvällen. Sen börjar jag närmare tolvslaget och jag bara oh my god. Och det var så roligt. Vi, alltså du vet såhär, blästa loan på högsta volym, bolaget. Och bara såhär. Ja. Där det bara stod och skrek. Alltså hoppade. Och sen så kommer det liksom fler och fler. Och vi bara vet inte ens vilka de här människorna är. Men ja, whatever. Och sen så är det typ en kvart kvar till alltså nollslaget. Och jag bara oh my god, jag har en hel vinflaska jag måste dricka upp. Ja men nej. Ja, så det gjorde jag. Sen så springer vi ut, raketerna kommer. Fick du en nyårskyss? Ja, det fick jag. Fick du? Jag kan ju säga så här, ja det fick jag. Va? Men inte med den som jag trodde. Nej. Det var lite random där. Men sen så drar vi ut i alla fall. På en klubb i Göteborg. Vilken? Jag vet inte var. Jag tror att det var någon gayklubb, kan det ha varit det? Oj. Jag vet inte vilken. Okej. Okay. Greta. Aldrig hört. Ja, något namn. Ja. Och jag hoppar först och främst så går vi till spårvagnen. Jag är liksom helt borta. Träffar på några som bara, ovanligt. Vi måste ta så här, så en bild. Och jag bara, ja absolut. Alltså du vet så. Sen sätter jag mig på spårvagnen. Alltså jag mår så dåligt. Alltså jag sitter liksom med huvudet ner så här. Och det är en kille som håller om mig och bara, går det bra, går det bra, går men det bra. Men hade du druckit den här vinflaskan här? Ja. Hela? Ja. Hur, va? Ja. Ja, det är helt sjukt. Alltså på en kvart. Fortsätt. Alltså halsade i mig. Det klunk, klunk, klunk. Ja, ja. Och så sitter jag där, springer ut ur spårvagnen, spyr. Nej. I en buske. Alltså på ett sätt som inte borde ha varit lagligt. Men fy fan. Och jag bara, men det är lugnt.
Det är lugnt. We can come back from this. Det är lugnt. Alltså det här händer mig hela tiden. Men du måste vara dyngrak. Alltså att du inte kan inte gå. Ihåg. Nej, typ. jag hade ju klackar. Alltså, jag kommer inte, alltså det här. What the fuck. Ja. Så vi går in, jag kommer in på klubben. Jag är så nöjd. Så här, living my best life i typ 5 minuter. Och sätter mig ner och bara känner, bara shit, det är lite snurrigt. Blinkar. Och så känner jag bara hur en arm tar tag i mig. Va? Och bara, du ska ut. Jag bara kollar upp och säger ordningsvakt. Nej, nej. Och hon bara, du ska ut nu. Jag bara, alltså jag lovar, jag kommer inte spy. Hon bara, nej, det spelar ingen roll, du ska ut. Jag bara, vet du vad, jag ville typ ändå hem. Jag bara, okej då, jag går hem. Vad var klockan? Kanske 1. Jag bara, vet du vad, helt rimligt ändå, jag köper det här. Går ut, hon hämtar min jacka och allting. Och då har jag liksom ändå såhär, jag är ju rank. Ja. Men jag känner ändå att jag kan gå. Så att jag är ändå nöjd. Och då så sätter vi oss på spårvagnen på väg hem igen. Och sen så är det jag, han då, och sen så en annan kille och en annan tjej. Vi bara åker hem, typ käka någonting, jag kommer inte ihåg. Jag tror att Mattias tryckte in en banan i, alltså, i munnen på mig. Och bara, du måste äta den här nu. Och jag bara, ej, och okay. All den jävla banan också. Och sen så gick vi och la oss. Men det var jätteroligt. Men att klockan var så 1, ja, när du blev utskickad. Okej, okay, jag fattar varför de skickade ut mig. Det är lugnt. Alltså jag fattar det. Du vet när man är på klubben och man liksom bara ska hinna ner huvudet. För man måste få luft. Fan. Nej. Man måste, och då tror ju folk att man ska spy. Men man ska inte det. För att man behöver bara liksom blunda lite och bara ta lite luft. Mm. För att jag hade ju redan spytt upp hela vinflaskan. Så att jag skulle ju inte spy. Men då bara direkt bara, du ska ut. Jobba. De är så snabba. Ja, men på nyår, vet du. Ja, jo, tack. Det, då jävlar går det fort. Där vill man inte, alltså då är folk fulla överallt. Mm-hmm. Så att det är klart, då håller man lite extra koll liksom. Ja. Men kära till mina vänner som tog hand om mig. Ja, verkligen. Dör för er. Annars vet jag inte vad jag hade gjort om jag blev lämnad utanför och bara, vart ska jag nu? Nej, men usch. Då hade det varit hej ho, let's go. Men alltså de där fyllorna, eller nu var inte du så... jätte, alltså de här fyllorna när man är så här så full att man inte ens vet vad man heter, det är inte ens nice. Nej. Men blir du bakis? Ja. Alltså extremt. Ja. För det blir jag med. Ja. Alltså det är som att nej. Det är som att man är sjuk. Ja. Och man är inte bakis en dag. För, alltså man ligger bara, och man kan inte lyssna på musik för att det liksom dunkar. Nej. Alltså man spyr och man liksom ligger och skakar och bara så här, och så blir man kallsvettig. Ja, och bara jag dör. Kommer dö. Ja. Nej, det är inte nice. Alltså nej. Fy. Men det hände faktiskt inte på nyår för att jag spydde så mycket innan. Det, så att, det är nice. You know, it's a whole thing. Älskar. Jättebra. Jättenormalt också. Och så står han där och bara trycker in en banan i min käft. Ja, men bara, usch. Ät upp den här nu. Och jag bara, jag ska. Alltså du fattar ju hur man är när man äter den. Man är helt, man har ju lämnat käften för länge sedan. Ja. Ja. Men har du någon sån här hemsk fylleshistoria som du är riktigt? Du, jag har många. Är det så? Alltså förut, kanske... Det känns som att du har krökat mycket i dina dagar. Det har jag. Och du är ändå ung. Ja. När drack du första gången? Nyår mellan 2016 till 2017. Hur gammal var du då? 13 tror jag. Ja. Skojar du? Nej. Men, ja, så jag har en del. Alltså, jag på riktigt nu tror att jag hade alkoholproblem. Typ när jag fyllde 18. Men gud. Ja, för att jag drack tills jag fick blackout. Ja, det var så. Ja, och så var det varje gång. Det var typ när jag träffade Rasmus. Mm. Alltså nu 2022. Mm. Som jag kunde dricka med moppa. Ja. För att jag hade ingen stopp. Nej. Alltså jag bara drack. Oj. Och jag blev utslängd varje gång. Det var inte en enda gång som liksom folk kunde gå ut med mig utan att jag blev utslängd. Men hur, eller så här, dina kompisar, vad sa de? Alltså de kunde inte säga så mycket. De sa så här, drick inte så mycket idag. Men det gjorde jag ändå. Ja. Och jag har ju så här en dräger, du vet, alkoholblåssak. Och när jag blåste dagen efter så stod det high. Och det betyder att man är över en promille. Och det kunde jag ha till 8 på kvällen. Alltså alkoholen satt i mig. What? Ja, och mina föräldrar tog ett snack med mig och bara... Du börjar visa liksom alkoholistsymptom. Ja.
Och jag blev jättearg och bara nej typ. Men det är nu i efterhand som jag själv reflekterat och bara ja, det, jag hade nog det något nog problem där. Ja. Men gud, men dina vänner hjälpte dig och så när det... Ja, de tog hand om mig så det bra. Det är ju bra. Mm. Fint ändå. Ja. Usch, vad hemskt. Jag tänker bara om man inte har bra vänner. Ja, alltså man har ju hört om jag folk. Vet inte vad jag hade gjort. Nej, usch. Men nu är det bra. Nu är det bra. Det är bra att det är bra och att du har insett att det där var en grej. Ja. Jättebra, älskar. Ja, äntligen. Men du, jag tror att det har blivit dags. Tjejen, du har klarat dig hela podden tills det sista segmentet. Känns det bra? Ja, men nu är jag nervös för det här. Nu är du nervös. Det är det här som jag är nervös för. Nu ska vi köra svar eller shotta. Alltså, och jag brukar säga så här, gästerna först. Så jag börjar. Take it away. Dags att roasta mig lite grann. Men alltså, det, jag vet inte, tänk om du har varit jätteelacka. Det är inte nej, men jag. Jag har inte det. Jag lovar. Okej. Okay. Ja. Jag ska börja med den här som jag tror att någon av dina gäster hade innan. Jag kanske har... Alltså till och med samma personer. Uh-huh. Men det är en fuck, marry, kill. Okej. Okay. Och det var på eller det är på Ginger Jompa. Ja. Yeah. Andy. Yes. Och Ike. Men den här är ju enkel. Fan. Eller inte enkel skulle jag inte säga. Det kanske är lite kontroversiell när du får höra svaret. Okej. Okay. Men jag hade ju tagit marry Andy 100%. Han är den roligaste av de här. Ja, men det tänkte jag med att du skulle ta. Alltså, älskar. Det är nu det börjar bli lite kontroversiellt. Okej. Okay. För jag har ju liksom en past med båda. Mm, ja, på exakt. På olika sätt. Mm-hmm. Och jag tänker att jag kommer ta... Nej, jag ska ta det jag vill ta. Men jag tror att en av dem kommer bli lite mer butthurt. Okay. Än den andra. Jaha. Om du förstår vad jag menar. Ja, jag fattar. Så jag tror... Nej, men jag... Jag tror att jag ligger med Ike. Va? Och dödar Ginger Jompa. Oj, jag trodde det skulle bli tvärtom. Det trodde jag. Men motivering. Kan jag säga det? Ja. Jag kommer. Okej, nej, men motivering. Motivering är att... Ja. Har du och Ike kontakt? Nej. Har du och Ginger Jompa kontakt? Ja. Alltså okay. Så här, jag och Ike skrev god jul till varandra. Mm-hmm. Jättefint, älskar. Men jag, alltså det är ju jättehemskt. Men så. Och jag och Jompa har väl, alltså vi träffades ju för ett tag sedan. Mm. Och pratade ut. Va? Ja, jag var jättedrank då. Men, jag stod liksom och bara, alltså, för han kom ju fram till mig och bara, varför har du varit så stelt mellan oss typ? Jag bara, nej men du måste lyssna på mig nu, för nu är det så här och så här. Du vet, så jag bara berättade allt. Så stod vi där i 2 timmar och bara pratade ut. Och det var på det här TikTok, Year of TikTok. Du var inte där? Nej, jag var inte inbjuden. Mm. Va? Nej. Skojar du med mig? Nej. Oj. Ja, så det kändes ju lite, men ja. Men vadå, så att du och han, ni har pratat ut, men då ändå dödar vi honom. Nej, men då pratade vi ut. Och... Ja, då pratade vi ut helt enkelt. Så nu är det bara good vibes. Helt ärligt, faktiskt. Det är bara good vibes. Men jag känner med Ike, alltså vi har ju aldrig typ gjort någonting. Nej. Ever. Så då, man vill liksom... Okej tjejen, det var en bra fråga. Det där var min sämsta fråga. Var det där din sämsta fråga? Ja, det var därför jag började med den. Åh, herregud. Jag kommer börja med en banger, tror jag. Ja, jag är skiträdd. Men jag vill ju veta den otrevligaste kändisen som du har träffat. Men alltså, gud, kan jag säga det här? Ja. Jo, jag tror jag gör det. Men men vänta, paus. Mm. Vet man vem det är? Ja, alla vet. Hela Sverige vet vem det kan är. Kan du säga vad som hände då? Ja, alltså så här. Min förklaring innan är att det här var så länge sedan. Ja. Och jag var så ung. Ja. Så jag kanske missuppfattade fel. Ja. Men det fanns en grej som hette Buzz Awards. Okay. För många år sedan. Just det. Jag kanske var 14 här. Ja. Eller något. Och då var ju mindre YouTubers. Och alltså det var typ 3-4 YouTubers som fanns. Ja. Och det var typ så här. Felicia Bergström, Sara Songbird. Ja, Therese Lindgren typ. Och då... Så var det på det här eventet. Så var de här youtubersna där. Ja. Och då uppfattade jag det som... Verkligen the OGs OG.
Ja, mm. alltså de här liksom, ja. Som man alla vet vilka det är. Ja. Och då så tyckte jag att Tone var jätteotrevlig. Blicken som hon gav mig var liksom, alltså som att hon var översittare. Okej. Okay. Och som att hon bara, vem fan är det här typ? Ja. Men det här var jättelänge sedan. Men gick du fram och pratade? Nej, det vågade jag inte. Nej, alltså jag var så rädd. Alltså jag typ stod i ett hörn och bara tittade på alla. Men typ så här, hon sa ingenting. Nej, men du kände bara en blick. Ja, det var mer auran. Jag har en till. En till? Mm, men det vågade jag inte svara på för det var så nyligen. Kan du inte blipa så kan du berätta vad som hände? Jo. Ja. Va? Skojar du? Nej. Nej, oh my god, nej, vänta, vad hände? Alltså, det var på Nelly-eventet. Du vet, det var nog första gången du och jag träffades, tror jag. Var det inte det? Nelly? Ja, vinter, vinter, lalalala. Exakt. När de gjorde värsta grejerna. Mm. Och då, hon känner ju min syster. Yes. Alltså Amanda, min storasyster. Och då var det var, hon hade typ någon kompis. Jag kommer ihåg, för ni satt verkligen bordet precis till höger om mig. Ja. Alltså ni satt liksom där och så hade de som ett litet TikTok. Ja. Japp. Och hon känner min syster. Och så här, om man känner min syster då borde man veta att hon har en lille syster. Jag stod inte där som ett jävla fån liksom. Man vet ju om man känner någon att de, ja. Ja, så att hon går fram och hälsar jättetrevligt på Amanda. Och bara, hej, typ. Och sen hennes kompis, jag vet inte vad han heter. Nej. Någonting. Gick också fram och bara, hej, så här. Jätteglada och trevliga. Ja. Men sen så var det min tur. Ja. Och då tittade de på mig, båda två. Och bara, hej, typ. Jag bara, hej. Så jag får ta fram min hand och bara, ah, Mirabelle, liksom. Ja. Och så säger de det de heter. Och sen så, jag kollar på Amanda. Amanda kollar på mig och bara, så här, ah, det där var lite konstigt. Ja. Och sen när vi går, när vi ska in till Nelly-eventet, så säger och bara öppna dörren. Och jag bara, va? Hon bara, ja men öppna dörren. Och jag bara, okej. Så då ställer jag mig som någon jävla, fan vet jag, entrévärd. Dörrvakt? Ja. Nej men snälla, och jobbar du där? Jag vet inte. Åh, herregud. Tar upp dörren och bara, mm. Och inte ens ett tack fick jag. De bara, nej, men det där låter ju som att, alltså det låter ju påhittat för att det är så sjukt. Ja, jag vet. Och grejen var, jag var så ställd där att jag bara, vad fan var det här? Vad hände nu? Ja, jag bara, okej. Okay. Sen hade jag faktiskt mina fördomar om henne sen innan. Ja, du hade det? Ja. Så det kan ju vara att jag kanske var lite så här. Jag hade mina fördomar sen innan och sen blev det. Man hälsar ju. Jag tycker man kan vara trevlig ändå. Och man säger inte till någon, hej, upp dörren. Nej. Alltså där finns faktiskt en gräns. Ja. Och det var inte en gång, det var liksom två. Hon upprepade sig liksom. Och jag bara, okej. Okay. Även om hon hade vetat vem du var och allting sånt. Om hon beter sig så där mot alltså andra också. Mm. Fattar du vad jag menar? Ja. Alltså det var ju bara en slump att det var just dig som hon gjorde det mot. Ja. Så men... man kan ju tänka att sådana människor gör så mot andra också. Ja. Hmm. Mm, så det var inte giving. Så jävla kul. Okej, det gick ju bra. Du svarade ju på den. Enkelt. Yep. Är du redo? Nej, men nu kommer de som är värre. Ja, fast jag vet faktiskt inte. Okej, den här är... vi tar den första. Okej, vänta, jag måste bara andas. Herregud, okej. Alltså grejen är att det här kan antingen bli att du bara hur lätt som helst svarar på det. Eller bara nej. Okej, hur många låg du med år 2022? Oj då! Då ska vi se... Du drar fram listan nu, eller? Nej, men alltså, det är ju ett par. Det är det? Ja, men det är några stycken. Okay. Man ändå har rafflat av, eller vad man ska säga. Mm. Kuggat av, eller hur man säger. Mm. Exakt antal. Jag ska bara kolla lite snabbt. Men alltså, jag måste kolla om jag kan säga det när jag har kollat på det. Fattar du vad jag menar? Jag fattar. För jag vill liksom inte outa mig själv. Ja, men för grejen var så här att hade du bara varit nunna hela året... Då hade ju inte du, då hade du bara noll liksom. Exakt. Eller en, två. Exakt. Men om det ändå är ett par, då är det lite mer spicy. Nej, men det är jättenice. Det är perfekt nummer. Okej, hur många är det då? Ja, men typ 6. Okej. Bra siffra. Ja. Du svarar på den. Ja, det är, ja. Så många är det. Okej. Men är det nya då, eller är det gamla och nya? Nej, men det. Okej. Okay. Mm. Det är nya. Uff.
Bra jobbat. Nej. Om man lägger till de gamla så, nej jag skojar. Gud vad hemskt. Men 60 är inte så mycket. Nej. Exakt, det är så här lagom. Ja. Nu vill jag veta, vem är den med flest följare som har slidat i dina DMs? Oj, vad, det kan vara, what the fuck? Alltså det kan vara inte ens flörtigt, det kan vara bara så här skriver, bara någonting, sen swipe up på en story. Gud, jag vet faktiskt inte. Jag ska fan in och titta. Jag tror fan inte ens att det är någon så här kändis. Klicka toppförfrågningar. Får du se om du får något juicy. Det behöver ju inte vara att det är flörtigt eller någonting sånt. Vänta, vadå toppförfrågningar? Om du går på DMs. Om du inte har svarat. Om du klickar på förfrågningar. Så kan man kolla här. På en behövlighet. Jaha. Du kanske har missat någon här nu. Men jag tror typ inte att det är någon. Förlåt, då har du dissat tjejen. Oj. För 6 veckor sedan. Det här ska jag ta upp med. Herregud. Ja, men hon var ju där då. Men då kanske du har svarat på det meddelandet. Men alltså, jag tror inte att det är någon. Alltså, nu ska jag se här. Min mest följare. Eller bara någon som man, den som man vet vem det är liksom. Ja, men det är ju det. Alltså, jag är ju fotbollsfan. Mm. Så att i fotbollsvärlden Cristiano så... Ronaldo. Ja, exakt, det var han. Nej, men jag vet att för många år sedan hade jag någon engelsk fotbollsspelare som var från typ Arsenal som skrev. Aha. Men det är inget kul. Jo, det är jätteintressant. Ja, jo, men det var hur länge sedan som helst. Okay. Men sen så finns det en Djurgårdsspelare som heter Joel Asoro. Joel, om du lyssnar på det här, vi har outat you. Dig, bara så att du vet. Aha. Är han bra på att spela? Han är grymt duktig. Oj. Och han skrev klapp-emojis på en av mina stories. Jo, och han följde inte mig. Så jag vet inte hur fan han såg den där. Men... han bara såg den. Ja. Han hittade den. Men Djurgård, jag måste bara snabbt fråga. Jag är inte så insatt i fotboll. Nej. Jag vet bara att Dennis sagt till mig att jag hejar på... AIK. Ja, precis. Mm. Det är inte samma. Nej. Nej. Absolut. Olika inte. Lag? Ja. Mot varann? Det är liksom, det är 2 av 3 Stockholmslag. Det är Hammarby, AIK, Djurgården. Hammarby, just det. Ja. Och alla de hatar varandra. Ja. Hmm. Så intressant. Du håller inte på AIK. Men jag kan byta. Ja, du är djurgårdare. Mm. Det är enkelt. Mm. Det bryr mig inte om. Snyggt. Nu är det din tur. Yes, sir. Nu är det min sista, va? Oh, är det den som är värst? Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag tror att den andra var. Hur mycket har du tjänat som mest på en månad? Och det här ska vara innan skatt då. Kan inte, jag vill typ bara att du ska gissa. Men gud vad svårt. Innan skatt. Ja. Jag kommer ju obviously inte svara på det här. Nej. Jag vill bara veta vad du tror. Okej, okay, men du får... För det känns som att jag inte ger ut en sån aura. Du... Jag skulle säga... Jag pratar ju aldrig om sånt här. Nej, inte jag heller. Ebba. Jag tror 105 000. 105 000? Mm. Okej. Okay. Jag är säkert jättelångt ifrån. Nej. Eller jag menar, you never know. Men vet du? Ja, alltså... Jag har faktiskt inte så jättebra koll. Men... Ja. Kan du inte säga? Säg till mig. Jag kan säga till dig efter. Okej. Okay. Ja. För jag tror också att jag har ett hum. Nej, det tror jag fan inte. Du tjänar ju mycket mer. 100%. Nej, det tror jag inte. Tror du inte? Nej. Men du tar väl bra samarbeten? Ja, fast jag är så lätt att köra över. Alltså du vet de här företagen. Jag är deras lilla docka liksom. Oh. Okej, men jag kommer inte svara på hur mycket det mesta jag har tjänat är. Fan, jag ville att du skulle göra det. Men jag kan säga till dig sen. Okej, bra. Ja. Men jag kan ju säga så här att jag och Skatteverket, we're best friends. Okej. Okay. We're best fucking friends. Mm-hmm. Jag älskar att betala skatt. Mm. Jag gör faktiskt det. Alltså jag gör verkligen det. Okej. Okay. Ja. Men alltså så här, men alltså det finns ju en gräns, mannen. Hallå, vad händer? Alltså, hallå. Okej, okay, då, men jag tar den då. Ja, skål. Botten upp. Resten i håret. Det här tror jag är min 10:e. Ja, det är helt sjukt. Ska du ut idag eller? Nej. Ja, okej okay, då. Jag inte. Eller jag vet inte, kanske. Det kommer bli så. Okej, okay, sista frågan till dig då, tjejen. Mm-hmm.
Vem av din killes kompisar och gillar du mest? Oj. Alltså. Nej, det här kan inte jag svara på. Men har du någon? Alltså, så här, jag tycker om alla hans vänner. Mm-hmm. Det gör jag, på riktigt. Mm-hmm. Men det är en som har varit lite liksom så här. Mm-hmm. Men gud, fattar mig aldrig svara på det här. Det blir kaos. Men jag tycker om honom. Alltså absolut, han är världens roligaste och sådär. Men han kan bli lite för mycket. Okej. Och han säger lite konstiga grejer ibland. Och, ja, men han är liksom lite så här. Fattar. Konstig. Ja, du vill ta en shot, men du behöver inte ta en shot. Jo, men jag kan göra det. Är du säker? Men ja. Jag blir nervös nu med ditt hjärta. Nej, men gud nej, det behöver du inte vara. Du bara, nej. Men alltså nu kommer ju alla bara, åh, du har tvingat den att shotta i din podd. Lalala. Nej, verkligen inte. Okej då, om du säger det så. Jag kommer inte stoppa dig. Men du behöver verkligen inte. Jo, om du, nu okay. Kör vi. Okej. Men nej, det här kan jag inte svara på för att, nej för fan, nej. Nej, men skål. Det går inte. Då kör hon. Yep. Och hej ho. Jag gillar ändå färgen på shotten. Nice. Mm. Lite fint. Bra fråga. Snyggt. Okej, det här var allt vi hade för podden. Yes. Har det gått bra tycker du? Ja, bättre än vad jag trodde. Jättebra. Ja. Och de hittar ju dig överallt. Vart är du som mest aktiv? YouTube? Typ. TikTok? Ja, TikTok. Älskar. YouTube. Everything. Yeah. In och följ. Vi finns ju där poddar finns. Vi släpps onsdagar till natten till torsdag 00:00. Alltså egentligen ställer jag in den på 00:01. Bara för att jag ska vara säker på att det blir rätt. Men you never know. Och sen kommer vi ut på YouTube 15:00 på söndagar. Och så har vi även en Instagram som heter T-shot senare. Där kan ni också gå in och följa. Där kommer ju alla gästerna ut. Så om det inte var det så får ni ha det så bra. Så syns vi precis som vanligt. Ja, och tack för att jag fick gästa. Men alltså snälla, du brinner för välgörenhet. Det var varit välgörenhet att du har varit här. Herregud. Herregud. Puss och kram på er. We love puss, you. Puss, puss. Love you all.